Nett på utsidan följer 2 Amos P. På ledaren 1 Zootrop. Har på utsidan 5 Bruce. Den följer 8 Falcon Sun. Pressar 2 Amos P och övertar ledningen. Följs rygg av 6 Bellman. Sen har vi 1 Zootrop i andra spår och 5 Bruce. Har i sin rygg 8 Falcon Sun. Sen följer 7 Venet i färd och avslutas med 4 Clipton. 2 Amos P i täten. Börjar 500 meter på 15. Leder med 2-3 längder närmast följd av 6 Bellman. Fram i spåren kommer det 7 Venet i färd. Vi har de här 2 varv från mål med 2 Amos P. Närmast följd av 6 Bellman som på utsidan får 7 Venet i färd. I andra spår följer sen 5 Bruce har sin rygg. 8 Falcon Sun på innerspår som tredjes följer 1 Zootrop. Det avslutas av 4 Clipton. Täten ser vi 2 Amos B följer rygg av 6 Bellman i andra spår följer 7 Vanity Fair. Tredjes på innerspår 1 Zootrop har på utsidan 5 Bruce har sin rygg 8 Falcon Sund. Sen följer 4 Clipton. 2 Amos B täten börjar varvet på 19. Har 1550 meter till mål. I 2 längders ledning närmast följd av 6 Bellman i andra spår följer 7 Vanity Fair. Tredjes på innerspår 1 Zootrop har på utsidan 5 Bruce. Följer sin rygg av 8 Falcon Sund. Sen avslutas med 4 Clipton. Det är 1300 meter till mål. 2 Amos P i täten i andra spår följer 7 Vanity Fair. På ledaren följer 6 Bellman. Har på utsidan 5 Bruce. Tredje paret invänd följer 1 Zootrop. Har på utsidan 8 Falcon Sund. Sen följer 4 Clipton. Vi har de här 1100 meter före mål. 2 Amos P i täten i andra spår följer 7 Vanity Fair. Sen har vi i uppledaren 6 Bellman i andra spår följer 5 Bruce. Sen följer i tredje paret invändet 1 Zootrop. Har på utsidan 8 Falcon Sund som i sin rygg följs av 4 Clipton. Det är 850 meter till mål. Via tredje spår börjar 4 Clipton avancera. I täten 2 Amos P på utsidan följer 7 Vanity Fair. 6 Bellman följer rygg på ledaren och på utsidan 5 Bruce. I andra spår följer sen 8 Falcon Sund och avslutar sen på innerspår av 1 Zootrop. De är ute på den sista bort i långsidan. 2 Amos B i täten. Börjar 2000 meter på 19. Har 550 meter till mål nu. I spåren angriper 4 Clipton. Jag har sen med i angrepp följer 8 Falcon Sund. In i slutsvängen galopperar 4 Clipton, 2 Amos P, längden före 6 Bellman i andra spår och 7 Vanity Fair. Attack via tredje spår av 8 Falcon Sun. Sen följer 5 Bruce och 1 Zootrop. 250 meter till mål ur slutsvängen in på upploppet kommer det på innerspår 2 Amos P närmast följd av 6 Bellman. Sen har vi 7 Vanity Fair, 8 Falcon Sun. Långt ute också 1 Zootrop. Det är på innerspår 2 Amos P där mellan 6 Bellman längre ut 8 Falcon Sun. 8 Falcon Sun går fortast där. Galopperar 8 Falcon Sun. Då har vi 6 Bellman, 7 Vanity Fair. Hårt ägnat på 6 Bellman och 7 Vanity Fair. Vi får nummer 6 Bellman. Starten. Vi har till ledningen 3 Frost. Får på utsidan 4 Stable Guard. Sen följer 9 Rampage och på utsidan 2 Noble Tilly. Har vi tredje spår 5 Gusten Scoop. Galopp för 7 Hickory King. Sen följer 8 Shingen. Efter en lucka 1 Prince RS. Långt in sen till 7 Hickory King. 3 Frost i täten. Snett på utsidan följer 4 Stable Guard, i tredje spår har vi 5 Gusten Scoop. I andra spår följer diskvalificerad häst nummer 7 Hickory King. Häst nummer 7 diskvalificerad. 3 Frost i täten börjar 500 meter på 16, får på utsidan 5 Gusten Scoop. I andra spår följer 4 Stable Guard och sen rygg 2 Noble Tilly på innerspår följer 8 Shingen.
Snett på utsidan följer den 9 Rampage efter en lucka av 1 Prince RS. I täten 3 Ifros. Snett på utsidan följer 5 Gusten Scoop. Rygg på ledaren av 8. Schengen i andra spår följer där 4 Stable Guard. Följer sin rygg av 2 Nobel Tilly. Sen följer 9 Rampage efter en liten lucka av 1 Prince RS. I täten 3 Ifros. Snett på utsidan följer 5 Gusten Scoop. Varvet börjar 3 Ifros på 19. Har 1550 meter till mål med 5 Gusten Scoop snett på utsidan. Rygg på ledaren följer 8 Schengen. I andra spår följer 4 Stable Guard. Följer sin rygg av 2 Nobel Tilly. Sen har vi 9 Rampage och 1 Prince RS. Har 1350 meter till mål. 3 Ifros. Leder snett på utsidan följer 5 Gusten Scoop. Rygg på ledaren av 8 Schengen. Snett på utsidan har vi sen 4 Stable Guard. Följer sin rygg av 2 Nobel Tilly. Sen följer i andra spår 9 Rampage. Det avslutas av 1 Prince RS. Det är drygt 1100 meter till mål. 3 Ifros leder i andra spår följer 5 Gusten Scoop. Rygg på ledaren 8 Schengen. I andra spår följer 4 Stable Guard. Har i sin rygg 2 Nobel Tilly. Sen följer 9 Rampage och 1 Prince RS. 950 meter till mål nu. 3 Ifros i täten. I andra spår 5 Gusten Scoop. Sen följer 8 Schengen. Rygg på ledaren har på utsidan 4 Stable Guard. Längre ner 2 Nobel Tilly. 9 Rampage och 1 Prince RS. Det är 750 meter till mål. Hon går ut nu på den sista borta långsidan. 3 Ifros. Längden före 5 Gusten Scoop. Nerifrån kön angriper 2 Nobel Tilly. Får i ryggen 9 Rampage. 19,5 börjar 3 Ifros. De första 2000 meterna har nu dryga halvvarvet till mål. Närmast följd av 5 Gusten Scoop. Sen följer 8 Schengen i rygg på ledaren har på utsidan. 2 Nobel Tilly. Med också 4 Stable Guard 9 Rampage. Avslutande 1 Prince RS. Mitten av slutsvängen. 3 Ifros leder på utsidan. 5 Gusten Scoop. Sen följer via tredje spår nu 2 Nobel till. Via fjärde spår 9 Rampage. Och i femte spår har vi 1 Prince RS. Ur slutsvängen in på upploppet 3 Ifros. 5 Gusten Scoop. Längre ut 9 Rampage. 1 Prince RS. Det är på innerspår 3 Ifros. I andra spår 5 Gusten Scoop. Längre ut 9 Rampage. 1 Prince RS. Långt ute kommer hastigt 1 Prince RS. Vi har i andra spår 5 Gusten Scoop.